herregud, ett halvår har redan gått sen jag började med mina hormoner. Where's time? Excuse me. Can I have it back? Ett halvår sedan jag laddade upp, tar på mig mitt första plåster. Inte det så sjukt? Och tänk alla ni som kanske såg den videon då, och nu är ni tillbaka här. Och det har gått ett halvår. Varmt välkomna i alla fall. Och hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Yay! Hormonuppdatering 6 månader idag. Det är typ lite svårt att ta in när det har gått ett halvår med tanke på att jag typ inte har några minnen från den tiden som har gått. Men det har gått ett halvår! Halvår counter, please någon där nere. Hur som helst så tänkte jag göra en liten till uppdatering i alla fall. Så jag har skrivit ner lite fusklappar här på saker jag tänkte berätta för er. Och självklart kommer ni få se lite jämförelser i slutet av videon, så keep waiting. Ja, men jag tänkte så här börja med lite psykiska grejer då. Så den första punkten jag har skrivit ner är att jag har inte riktigt samma humörsvängningar som jag pratade om i förra videon. För då gjorde jag en 2 månaders uppdatering. Och då berättade jag lite om att så här, om jag kan börja gråta över jättetöntiga saker typ. Men nu har typ den här gråtfärdigheten blivit nästan en frustration och typ att jag blir väldigt arg ganska ofta. Jag skulle säga att jag själv är en sån där person som liksom kan hantera sin ilska ganska bra. Vilket leder till att min ilska inte går ut över andra då. Och det är viktigt liksom. Ibland så händer det absolut, men inte så ofta. Men alltså det är bara jobbigt att vara irriterad och arg hela tiden. Och ni vet att jag så här ofta skojar om typ, ja men jag vill ha en pojkvän, I want a boyfriend. Jag lägger ut på Snapchat story och sånt hela tiden och skojar lite. Men det där skojet har typ blivit så här mer seriös nu och jag känner verkligen att jag skulle behöva någon som gillar mig liksom. Jag skulle jättegärna vilja ha någon som kan se på mig och bara, you're beautiful, typ. Alltså det är så cheesy, jag bara, oh. Men ni förstår nog vad jag menar. Ja men jag känner typ mer så nu än vad jag gjorde innan. Och som sagt, jag vet absolut inte om de här grejerna egentligen beror på hormonerna. Men jag säger det som jag tror beror på det i alla fall. Det mesta blir förstärkt med hormoner. Så ja, på något sätt så har jag börjat bry mig jättemycket mer om vad andra tycker om mig och hur de ser mig liksom. Och det är verkligen någonting jag verkligen inte vill göra, men jag kan bara inte sluta med det. Och på grund av det så har jag börjat bada med tröja och sånt, alltså en t-shirt över mina badkläder. För jag känner mig så obekväm bara, så jag är så rädd att alla ska judge mig liksom från alla håll och kanter. Det är inte så kul kanske. Jag har ju alltid haft den här känslan att jag har varit ganska obekväm med mig själv under hela mitt liv. Från flera olika vinklar då. Men med hormonerna så blir det så här lite förstärkt typ. Och det är verkligen det jag känner av. Men bortser man från det så tycker jag att jag känner mig mycket mer som en tjej. Och jag är liksom på väg mot rätt håll. Och det är verkligen skönt. Många fler psykiska förändringar finns det inte direkt. Och skulle man sätta ett samlingsord på de här så skulle det vara typ så här förstärkt liksom. Allting är lite mer än vad det var innan. Och det är väl så det är för alla tonåringar antar jag. Men om vi då går vidare till lite fysiska förändringar. Alltså vad som har hänt med kroppen lite så. Ja, ni är medvetna om att jag kan inte prata om allting liksom. Alltså jag måste ju ha lite filter med tanke på att det är YouTube. Och för mig själv. Alltså jag vill inte dela med mig om allting liksom. Det förstår ni nog antagligen. Men i alla fall så är den första punkten. Jag är varm hela jävla tiden. Alltså jag är så trött på att vara varm och så här äckligt svettig och så här känna sig instängd i typ någon värmebarriär typ. Alltså nej, fy. Det är inte roligt överhuvudtaget. Och jag hatar verkligen att vara varm. Jag skulle hellre, mycket mycket hellre, frysa ihjäl än att svettas. Alltså frysa för att svettas. Absolut. Och det är lite det jag saknar innan hormonerna för att jag gillar inte att vara så här varm. Men de andra sakerna är värt det så det är bara att köra vidare antar jag. Jag är lite så här awkward om att prata om just det här. Men mina nipples har blivit lite ömma. Och det är inte så konstigt för att det händer alla tjejer i puberteten liksom. Och jag kan så här tänka tillbaka på när jag var lite mindre. Och de andra tjejerna började komma in i puberteten och så. Och de bara så här, aj mina nipples gör jätteont typ. Att de är ömma liksom. Och då kunde jag se på dem och jag bara, bullshit typ. Men jag förstår det verkligen nu. I really get you now. Med det här att jag blev lite osäkrare på mig själv. Och att jag börjat fundera lite över vad andra tycker om mig. Så har det typ blivit att jag har ställt mig framför spegeln. Och bara sett på mig själv. Och jag bara, fan det känns inte som att jag har fått några mer former. Eller det känns faktiskt som att jag har fått mindre former än vad jag hade innan. Det där är säkert hjärnspöken. Jag har massa av dem. Det är så det känns nu i alla fall. Men ni får ju se och avgöra på side by side liksom.
Men jag har fått ett rundare ansikte skulle jag säga. Jag fick en del kommentarer om det också. Det kan också bero lite på att jag har säkert lagt på mig en del kilo också. Så att det har blivit lite rundare. Det är absolut ingenting jag stör mig på att jag har fått ett rundare ansikte. Men jag skulle säga att jag gillar att ha lite mer jawline liksom. Ja, och när vi ändå är i ansiktet så kan jag ju säga det att... Jag vet inte, men min hud har typ blivit rödare och mer knottrig. Men jag skulle dock säga att jag har typ inte fått några finnar alls. Och det kanske inte har kommit än. Kanske lite senare. Men inga så här större finnar än, skulle jag säga. När vi är i ansiktet så kan jag bara säga att mina ögonbryn, alltså speciellt mina ögonbryn, växer typ 3 gånger snabbare än vad de brukar göra. Och jag förstår inte riktigt varför. Jag kan raka dem på morgonen. Och sen så går jag på dagen, sover och när jag vaknar upp så är det typ samma så här stubb här där jag inte vill ha något ögonbryn då. Så det växer bara där jag inte vill att det ska växa. Och det växer så jäkla snabbt så varenda gång jag målar mina ögonbryn, vilket är cirka varannan dag-ish, då måste jag raka av. Och jag kan inte noppra, så jag vågar inte. Det är så ont. Och med tanke på hårväxt, så precis som alla andra så har det kommit hårväxt på lite andra ställen också. Men det behöver vi inte gå djupare in på, utan vi går vidare på nästa punkt. Som är att min kropp blir så jäkla len när jag har duschat. Och jag vet att det är så här någon biverkning, eller jag vet inte om man kan kalla det. Men det är en effekt av östrogenet i alla fall, att man kan få lenare hy. Och jag känner verkligen det på min kropp, för jag känner bara att mina underkläder, alltså min BH och sånt, det bara glider av alltihop. Ja, men det är nice med lite len hy så, men lite jobbigt att... Och krav, min BH och så då. Men jag har dock fått lite smarta hacks från er, så jag ska prova dem, tänker jag. Precis innan jag började med hormonerna så kanske ni vet min kompis Milla. Jag och hon var ungefär lika långa, cirka 160 cm ish. Och nu på 6 månader så har jag växt cirka 7 cm då. Och jag har ju alltid växt prepubertalt, alltså innan någon pubertet, så jag har inte växt så snabbt och väldigt lite åt gången. Ja, det är typ samma sak. Men nu så har jag i alla fall växt 7 cm, så jag är 1,67 tror jag, ungefär. Alltså det var ett tag sedan jag mätte mig nu, men jag skulle säga att jag är runt 167. Jag bryr mig inte jättemycket om längd, men jag skulle önska att det inte blir längre än 175. Det här kanske är jätteskumt att berätta, men mina fötter har typ växt 2 stycken storlekar på de här 6 månaderna. Från 36 till 38. Och det här är lite sad, för jag gillade ändå mina små fötter som jag hade innan. Alltså det är inte så surt, alltså det är inte så stort med 38 egentligen. Men jag gillade mina små fötter innan. Och en liten snabb plåster-review. Yay! Det här är de plåsterna jag använder och det är Estradot. Och jag tar ett halvt plåster varje dag 9:00. Då har jag ett alarm som säger ta på plåstret, bror. Och ja, men det funkar. Jag sitter på det varje kväll, så det är bra. De här kliar ganska mycket på mig skulle jag säga. Det känns lite som att jag är allergisk på någonting i dem. Alltså det är värt det. Jag får jättebra effekter av det, så jag bryr mig inte direkt. Och det är nästan ingen salva som riktigt funkar för det här kliandet. Men it's worth it. De gör sitt jobb superbra. Jag får superbra effekter. Men de kan lämna sår i ett par månader efter liksom. Så det är inte jätteroligt. Det finns inget så här bra läkemedel som man kan få i sig östrogen istället för plåsterna ändå. Nu tänkte jag byta om till det här sättet och så tänkte jag visa lite jämförelser och så får ni se själva ifall ni tycker att det har blivit några förändringar. Så ja, jag byter om. Så ja, så här ser min kropp ut idag. Jag har bara på mig väldigt lös och tunn topp. Och ja, det är så här ser ut. De här byxorna är lite fackade här bak. För att de blev så här i tvätten så jag vet inte fan vad som händer. Men... Så ja, jag ser ut så här och... Ja, ni kan ju skriva i kommentarerna ifall ni ser några förändringar eller så. Jag ser inte direkt några så här, men det är för att jag är van med mig själv då. Men om jag kanske ser bilderna tillbaka så kanske jag ser lite skillnad. Men så här ser det ut i alla fall. Och ja, så där från sidan. Jag orkar inte sinka ljudet igen så det är därför ljudet är lite skumt. Men jag tänker att jag kan ju visa i den här kjolen också. Och då ser det ut så här. I den här kjolen så får man typ lite mer så här former, vilket är nice, men jag har lite svårt för kjolar i allmänhet. Men så här ser det ut i alla fall. Sådär, tack så jättemycket för att ni har sett på den här videon. Hoppas verkligen att ni tyckte den var intressant. Och ja, ni får inte glömma att gilla, dela och prenumerera, så hörs vi i nästa video. Puss på er!